Ja, ska sälja den här Honda Accorden. Inte så himla fin i lacken dock inte. Ja, lite lackskada uppe. Ja, vad ska man berätta om den här bilen då? Tanklocket följer till när jag har fått locket. Jo. Går fel fram båda sidorna. Allt typ fungerar i bilen. En heter elantennen som inte fungerar riktigt. Den har stått ett tag så det är lite skit i, ja, heter det, ventilationen. Men det lär snart vara borta, tror jag. Hoppas på det här fallet. Ja, det funkar. Alla växlar, ingen missljud. Manuell låda, femväxlad. Ja, vad fan ska man med berätta? Ja, det är så taklucka här. Fungerar också. Vinglar jag också. Tjena! Underbaum ingår också. Dock bara en. Ser du, den startar men det kommer ingen ljud ur. Det vet inte vad det är. Det är pop-up-lysen. Mötande bil också, men den ingår inte. Flugjävel också. Fan! Ner. Upp. Ner. Upp. Nej, upp. Funkar. Elbackspeglar också. Mirror står det där. Nu blir det fokus där. Ja, finns det mer för utrustningen här då? Varningsblinker finns också. Elhissar. Automatisk. Dock på bara försidan. Den slår precis, oh, fan nu gick jag i ofokus här. Den slår precis som 24 000. Ska bara säga det. Ja. Nå, nu har vi stannat här. Klockan dock funkar inte som ska vara där. Har vi ryggstödssak här. För fram här fram stålen. Oh, jäklar vilken fokusering. På ett baksäte också. Har vi dunk. Finns typ lite plats för en liten baslåda här eller någonting, eller vad man ska använda. Ja, det är väl det som är på den här bilen. Luckan hålls öppen. Ny vinnertork här bak.